Hej på er alla och välkomna att lära er mer om dimensionering av solelsystem och bedömning av produktionen. Solelsystem kan dimensioneras på många olika sätt. Det finns inte ett schema eller en tabell som ger ett system i absolut rätt storlek för ett visst objekt, utan man måste alltid utreda kundens mål och önskemål i fråga om systemet. Elförbrukningen och energin som solpanelerna producerar varierar från år, dag till dag och timvis. Således är även den noggrannaste dimensioneringskalkylen endast den bästa gissningen. Tumregeln är att all producerad el förbrukas vid objektet. Normalt beställs systemet som ett färdigt paket från partihandlaren. Det är även möjligt att sammanställa ett system själv. Men det blir nästan alltid en aning dyrare. Vanligtvis försöker man optimera systemet så att varje investerad euro ger så stor effekt som möjligt. Här är några solelpaket från olika leverantörens nedsidor. På papper ser större system bättre ut då inverters och den övriga utrustningens andel av priset är mindre. Som vi ser sjunker priset per watt rejält ju större system det är fråga om. Dock lönar det sig inte att skaffa ett särskilt stort system till exempelvis ett egnahemshus. Och så vidare, förbrukningen i byggnaden är den avgörande faktorn. Det räcker inte med att bedöma den dagliga förbrukningen och produktionen, utan granskningen måste göras på timnivå. Utöver att dimensioneringen grundar sig på belastningen, kan dimensioneringen baseras på belastningen på olika sätt. Det handlar då främst om hur mycket solel som kan utnyttjas under den tid som solen skiner. Priset som erhålls för den el som överstiger förbrukningen är ganska dåligt. Om inte överproduktionen kan användas lokalt för annat ändamål, såsom uppvärmning. Vissa inverterare har ett rejält förutnyttjande av överproduktionen, vilket slås på när en viss effektgräns överskrids. Med detta relä slås sedan till exempel varmvattenberedaren på. Det är långt ifrån alla inverterare som har ett relä och då måste styrningen göras på annat sätt, såsom med ett strömövervakningsrelä eller logik. Till all lycka har vi idag fjärrmätare och tack vare dem är det ganska lätt att fastställa förbrukningen i en byggnad. I större byggnader
såsom på lantgårdar, fabriker och så vidare, fastställs den minsta förbrukningen under den ljusa tiden, det vill säga en bottenförbrukning enligt vilken systemet dimensioneras. I mindre byggnader, såsom egnahemshus, är grunderna inte lika entydiga. Man måste undersöka förbrukningshistoriken, vilken den vanligaste formen av belastning är och dess storlek vid solsken. När man vet denna belastning kan man avgöra vad som är ett lämpligt system, antingen grafiskt utifrån befintliga system eller genom att beräkna. Därtill ska man komma ihåg att alla belastningar nödvändigtvis inte är symmetriska i olika faser. Inverterarna ger vanligtvis en lika stor effekt i varje fas, varvid det kan uppstå situationer där det förekommer förbrukning i en fas och överproduktion i det övriga. Om det inte finns förbrukningshistorik att tillgå, finns det tabeller och scheman för bedömning av förbrukningen, bland annat i nedrekommendationen SA1-87. I denna bild ser vi hur riktningen inverkar på panelens produktion på årsnivå. Kom ihåg att även om paneler som är riktade söderut producerar mera på årsnivå, kan det med tanke på konsumenten vara förmånligare att rikta panelerna mot sydväst eller till och med mot väster, eftersom produktionsstoppen då infaller senare. Det beror helt på objektet. Som exempel egnahemshus från 1975 med 21 stycken 260 watts paneler på taket. Taket är ganska fläkt, vilket betyder att man förlorar ganska mycket effekt på våren och hösten. Den dagliga förbrukningen varierade ungefär mellan en halv kilowatt och en kilowatt föregående år. Man kände till att den nyligen installerade luftvärmepumpen ökade elförbrukningen. Överproduktionen används för att värma upp bruksvattnet med ett elektriskt motstånd, vars effekt i början var 6 kilowatt och som senare byttes ut mot ett 2 kilowatt motstånd. Här ser vi kurvorna för några dagars produktion under det gångna året. På dessa bilder visar de gröna stolparna förbrukningen av köpt el. Då solelsystemet installerats och det blå referensförbrukning från föregående år. Skillnaden i förbrukning som orsakas av justeringen
av luftvärmepumpen och golvvärmen syns ganska bra. Föregående år var förbrukningen mindre. Ventilationen har varit på dygnet runt och på dagen när solen skinit har elmotstånden varit på från och med klockan 11, dock med för stor effekt. Förbrukningsstolpar på kvällar orsakas av ett elektriskt bastuaggregat. Man bör komma ihåg att under en timme kan förbrukningen vara tillfälligt större eller mindre än vad stolparna beskriver. Samma gäller produktionskurvan som ritas efter en kvarttimmens medelvärde och dimensionerats så att en kilowatt är lika stor som en kilowattimme. Hela dagens energiproduktion var något över 33 kilowattimmar. Situationen är mycket lik föregående bild, men vädret har varit målet. Tack vare systemets stora storlek är produktionen ganska bra, även vid molnigt väder. Energiproduktionen under hela dagen är cirka 13 kilowattimmar. I detta skede hade det elektriska bastuaggregatet bytts ut mot ett lagrande aggregat. Förbrukningsstolparna på kvällen har minskat betydligt, medan det under andra tidpunkter har tillkommit ett par hundra watt kontinuerligt belastning. I och med att vädret blivit kallare hinner den eldrivna golvvärmen på natten reagera snabbare än den gamla oljeuppvärmningen, vilket syns i förbrukningen nattetid år 2050. År 2060 jämnar situationen ut sig i och med luftvärmepumpen. Från och med oktober står solen redan så lågt att det inte förekommer någon betydande produktion vid detta objekt på grund av panelernas flacka, lutning och hinder i miljön. Som man kan se på bilderna hade elförbrukningen ökat en aning sedan 2015. Dock har elräkningen samtidigt minskat och skillnaden i oljeförbrukningen jämfört med föregående år är stor, vilket inte enbart förklaras av förändringar i vädret. Vintrarna var dessutom ganska lika. Trots systemets storlek kan största delen av elen användas för eget bruk genom små ändringar och genom ändringar av konsumtionsvanorna. Värdet i pengar är en indikator med vilken systemets värde mäts. Den andra är bekvämlighetsvärden, såsom bekymmersfri användning av golvvärme och ventilation. Man uppnår ett ännu bättre resultat om till exempel
fastuaggregatet endast hålls på dagtid eller golvvärmens måltemperatur sänks nattetid. När man fastställt belastningen är det dags att överväga ett lämpligt system för byggnaden. Utöver en grafisk granskning kan produktionen bedömas genom beräkning eller med program. Det finns såväl gratis webbläsarbaserande program som avgiftsbelagda planeringsprogram för större system. Bedömning av skuggningar kan göras med en solkarta med flera olika program eller en visare för solens omloppsbana som visar solens höjdnivåer under olika årstider samt en kompass så att den kan användas på plats. Här är ett webbläsarbaserat program. Mata in panelernas uppgifter och riktning eller låt programmet optimera installationsvinklarna och beräkna produktionen. Man kan också importera en horisontbild varvid räknaren även tar i beaktande skuggningar på viss nivå. Mycket likt det föregående programmet, men detta kan laddas ner på egen dator. Jag rekommenderar att prova det. Det här är däremot en inverterartillverkares program med vilket man kan planera systemets komponenter. Här är en formel för att beräkna den elenergi som cellerna producerar. ESPV-out är den energi som fås ut av cellerna per år. P-max är solcellernas maximala produktionskapacitet i en referensstrålningssituation. E-sol och F-käyttö fastställs med egna former som kommer snart nedan. Alla effekter och energier anges i kilowatt eller kilowattimmar. Här beräknas den mängd solstrålning som cellerna utsätts för. Ta fram den lokala strålningsenergin för en horisontell kvadrat antingen från en tabell eller från kartan och multiplicera den med korrigeringskoefficienten för panelens lutning. Denna tabell visar strålningsenergier på en horisontell yta på några orter. Vanligtvis behövs endast energi på årsnivå, det vill säga den nedersta raden, men man kan även granska per månad. På denna bild ser vi samma sak i ett lite större perspektiv. I Finland är strålningsenergi på årsnivå från
900 till 1200 kilowattimmar per kvadratmeter. Observera att det här inte är fråga om en horisontell yta, utan om optimalt riktade paneler. Och i samband med formeln för fastställande av produktionen beaktar denna, då så vidare, funktionsfaktorn f-gaute, faktorer som påverkar verkningsgraden, bland annat med tanke på kylningen, inverteraren och panelerna. Vädret plockas ur tabellen. Även inverkan av skuggning kan bedömas med viss noggrannhet. Av dessa tabeller framgår värden med vilka man kan fastställa korrigeringskoefficienter. En normal installation på takskenor ger en funktionsfaktor som beaktar användningsomständigheter på 0,75. Vid beräkning av koefficienten f-asento multipliceras koefficienterna f1 och f2 sinsemellan. För beräkningen kan även användas de verkningsgrader och koefficienter som tillverkaren ger, om sådana finns. Nu känner vi till alla faktorer som påverkar systemets produktion och kan räkna ut lämpliga lösningar för byggnader. Tack för deltagandet och trevlig fortsättning på kursen. Tack!